FIF nummer 7. Ska vara öppen. Bestämvinklarna som markerats med X och Y. Den här är cirkeln nu då. Och vi har randvinklar, vi har medelpunktsvinklar. Så randvinkelsatsen säger så här. Att den här vinkeln är dubbelt så stor som randvinkeln. Om de har samma båge. Och vi ser nu att de har samma båge. Alltså X och 30 har samma båge. Så har vi X är lika med 30 grader. Och vi har en till X där. Så den här vinkeln är 2X som är dubbelt så mycket gånger 2. Som är 60 grader. Så har vi 60 gånger 2. Har vi 120 grader. Så den här vinkeln, röda vinkeln som jag målar nu är 120. Och den här i, den gröna som ni ser här nu. Vi kan använda grön också. Den här gröna som jag målar nu. Ska vara hälften så stor som den medelpunkt. Om de har samma båge. Jo, det gör de faktiskt. Så det betyder att den här medelpunktsvinkel är dubbelt så stor som den här. Så i måste vara 120 dividerat med 2. Är lika med 60 grader.